Rent i jobbet så tar man risk hela tiden. Jag hade nog velat testa åka luftballong. Jag är väldigt glad att åka skidor. Jag hade gärna åkt fisk. Man kan inte göra det som man vill spela. Risk. Ja, men där är de ju. Det har blivit en duo. Jonathan Karlsbogård, Lukas Pellas. God morgon. God morgon på dig. Jonathan, du hämtade kaffe där, va? Du, det var starkt. Tack. Nej, det, jag tänkte det måste man ju ha. Ja, ja, men det är bra. Det var Gottfridsson häromdagen och Linus Persson också. Även om Gottfridsson var lite divig tycker jag när han kom lite sent där. Ja, det var inte jag på precis. Nej, då, jag hur är det med... vi måste ju börja. Tele2, du har varit inne och känt på arenan och tränat då antar jag. Hur var det att kliva in på Tele2 då inför kvartsfinalen ikväll mot Egypten? Mattan var bra. Unga var bra. Allt känns bra. Ja, exakt. Ja, vi har ju en på en hittills där. Ja, exakt. Om vi räknar så. Så då får vi väl fortsätta på den vägen på idag. Vad är det för känslor man, när man blickar runt och sådär? Ni har ju varit i stora arenor förr i klubblaget och sådär. Men nu, vad är det för känslor då när ni kliver in där och vet att det är en kvartsfinal om några timmar? Nej, jag har aldrig varit på någon sån arena tror jag innan. Alltså, så enorm liksom. Så det ska bli väldigt kul. Sen får man se hur trycket blir liksom, om det är för mycket luft eller vad man säger, men det ska nog inte bli några konstigheter när Pellas drar dit alla och hans Stockholmspolare. Alla många Lukas. Ja, hela Stockholm kommer. Nej, men det var väldigt häftigt. Det kommer bli väldigt coolt tror jag. Jag var ju där och kollade finalen 2020. Och då vet jag inte vad det var för hur många biljetter de hade sålt då, men då var det ett väldans tryck tycker jag i alla fall. Och en bra kuliss, och då stod inte ens vi på banan, så förhoppningsvis så blir det ännu bättre idag. Ja, härligt. Vi ser fram emot den här matchen. Vi tar lite tittarfrågor här. Kasper undrar, har ni gått på något handbollsgymnasium? Nej. Ja, jag gick på Farsta gymnasium. Hette det första två åren, och sen så blev det ju Midsommarkransens gymnasium kanske, något sånt här. Jag kommer inte ihåg vad det hette sista året, men jag gick Farsta gymnasium i alla fall, och det var handboll alltså, med handbollsinriktning. Ja. Hur var det då? Nej, men det var bra, alltså det var mycket handboll. Jag hoppade faktiskt av handbollen mitt sista år, för jag tyckte det blev för mycket fokus på handbollen, och i den åldern man är då så är det mycket andra saker som är intressant också, och jag fick en annan distans till det som var bra för mig, och det var min väg att gå. Sen så kan man gå många andra vägar också, det får man komma ihåg. Du tänkte säga något, Jonathan? Nej, jag sa bara att jag gick bygg. Ja, du gick bygg, ja. Hur var det då? Ja, det var inget för mig. Men de har testat det i alla fall. Du byggde sköna passningar helt enkelt. Du lärde dig på något sätt, kanske hänger ihop, jag vet inte. Det här då, Therese undrar, vad äter ni alltid innan match? Där brukar man få pasta och sånt där. Finns det... Sticker ni ut och äter någonting annat? Eller vad äter ni kort och gott? Ja, men i Frankrike så har vi inte så mycket till val. Utan det är, varje matchdag till lunch får vi pasta kyckling. Med tomatsås och lite sallad. Så jag har inte så mycket att välja på. Så det är det vi kör på där i alla fall. Tappas. I Barcelona, ja. Pasta också tror jag. Sen blir det väl något annat lättare, kanske närmare in på match, någon form av mellanmål, men kanske någon smoothie-aktigt, men nej, annars är det mycket pasta. Ja, Linnea då, vi tar en följdfråga på det. Hur går det med spanskan och franskan undrar hon, och kan vi få höra ett smakprov? Det är då Lukas Pellas Montpellier och Jonathan Karlsbogård Barcelona numera. Hur går det? Du har ju varit lite längre i Frankrike, Lukas. Det är dåligt. Ja, men för mig går det väl okej. Kanske efter 2,5 år kanske man borde kunna lite mer än vad jag kan. Men jag känner att jag kan föra mig och jag kan göra det som behövs. Handbollsspråket har jag koll på och jag fattar allt vad tränaren säger. Så det är det som är det viktiga, så det löser jag. Sen så, ja, jag vill bli bättre. Så vi är work in progress så att säga. Ja, Jonathan? Nej, det går inte bra. Men... jag försöker lära mig mer och mer. Nu har jag köpt en, vad kallar man det för? En bildordbok som jag sitter och jobbar lite med nu. Så jag försöker lära mig glosor bara. Ja. Så mycket ord som möjligt. Är det viktigt,
är det viktigt liksom att man kan språket där man är, även om det är många olika spelare från olika länder, olika tränare från olika länder, liksom får man extra respekt när man kan språket? Ja, exakt. Alltså det är ju respekt gentemot dem också liksom, att man kommer dit och att man då vill sätta sig in och lära sig. Alla andra, för min del i alla fall, pratar ju spanska. Så det är ju att man vill ju komma in i det också liksom, och kunna hänga med vad som sägs och inte sägs. Så nej, jag vill lära mig så fort som möjligt, så jag ska börja ta tag i det mer nu när vi kommer tillbaka. Ja, mycket bra. Att man visar att man försöker och gör en effort liksom. Som Jonte var inne på, respekten mot dem, jag tror det hjälper väldigt mycket. Att de ser att man försöker, då är de också lite villiga att hjälpa till och kanske slänga in något engelskt ord lite då för att de märker att man själv liksom försöker. Så det hjälper mer än vad man tror, tror jag. Många tittarfrågor, många önskar lycka till också på live med oss här också. Men vi ska ta två tittarfrågor nu. Det är grabbar och tjejer från olika klubbar som brukar ställa frågor. Så att spetsa öronen, den kommer första. Hej, mitt namn är Linnea och jag spelar i H43 Lund. Min fråga är, vad brukar du ha på din pizza? Linnea undrar, vad har ni på er pizza när ni käkar en härlig god bit? Jag får väl säga typ salami gillar jag. Och liksom hålla det rätt simpelt. Salami och en champinjoni, kanske lite lök. Inte svårare än så. När man är hemma så här i Sverige så passar man på att ta en kebabpizza också. Det är man inte så bortskämd med i Sydeuropa, att det är hög kvalitet på det där. Så får jag säga kebabpizza och typ salamipizza är mina favoriter. Och jag håller med till kebab. Funkar det i Spanien eller? Enkelt. Nej, det är ju just det. Det äter jag hemma. Sen om jag äter något mer igenom blir det väl någon form av skinka kanske. Någon tryffelpizza kanske eller något sånt. Jag vet inte. Med någon skinka eller någon sån variant. Ja. Då äter jag så mycket. Det är godast med kebab tycker jag. Ja, det låter gott. Vi kör nästa fråga, kommer här. Hej, jag heter Vincent, jag spelar i Eslövs HF och jag undrar om du någon gång har missat upp ett mål. Vincent från Eslöv undrar, har du missat öppet mål någon gång? Oj, bra fråga. Jo, det har jag nog gjort. Bara att man har förträngt det. Jag håller nog med Lukas. Inte vad jag kan komma ihåg, men i sådana fall är det glömt. Visst har du missat öppet mål någon gång? I alla fall 100% på träning och när man liksom på så. Men i match vet jag inte vad jag minns. Men ja, 100%. Nej, inte vad jag minns heller. Skriker det din hjärna där, Jonathan, när alla säger att du ska skjuta så mycket mer? Är det du kanske inte vågar dra iväg mot öppet mål? Men då brukar det inte vara öppet. Det är ju bara målvakt, det blir det inte väl. Och då händer det att man missar såklart. Öppet mål, jag tror inte det. Inte vad jag vill minnas. Jag brukar säga att det är rätt svårt, det jag menar. Och sen vill jag också hälsa till att skjut som fasen ikväll, det är bara att dra till. Vi tar en tittarfråga här, ja. Vad hade vi den då? Vi hade ju den. Vem är snyggast i laget här? Undrar någon. Pellas. Jonathan. Ska vi gå? Ja, vi har inte så mycket tid, men det var bra, otroligt bra svar. Vi ska hinna med närmast vinner också. Vi ska ta en här. Jag scrollar bland frågorna här nämligen. Vad hade vi den då? Vad är bäst och sämst med att dela rum med varandra, undrar Matilda. Liksom, finns det några stora nackdelar med det? Bästa är Jonathans mjuka och härliga närhet man kan få när det behövs. När man känner att man behöver lite kram så är han väldigt mjuk och fin. Så det är det bästa. Det finns inget dåligt med att bo med Jonathan. Utveckla det, Jonathan. Kram, go och sådär. Jo, men det är ju så. Sängarna är ganska nära varandra och det blir ju liksom så att man liksom, vi kanske är vana båda två att ha någon att dela säng med. Och nu när man inte har det så kanske det blir att, ja,
det blir att man behöver en kram liksom. Och då får man ju ställa upp för varandra. Inget mer med det liksom. Låter som bästa rummet, den där duon. Ja. Bra är det. Närmast vinner. Det här är prestige, grabbar. Ni tävlar mot varandra. Kommer en fråga. Närmast vinner. Fina priser. Hur många mål gjordes i handbollsligans målrikaste match någonsin? Hammarby Lindesberg 2006. Hur många mål gjordes i handbollsligans målrikaste match någonsin? Den står sig fortfarande igen. Vill du börja eller ska jag börja? Ska visa på tre. Vill du börja så kör. Då säger jag 82. Ska bara skriva upp här, jag har dolt minne. 82 på Karlsbogård. Kan jag vara smart och bara säga precis under så har jag ju allt under. Exakt, och jag har allt över. Ja, då säger jag, för jag tror det är mindre, så då säger jag 81. Så 81 alltså? Mm. Det säger jag som Rickard Sjöberg och Bengt Magnusson. Är det ditt slutgiltiga svar, eller ert slutgiltiga svar? Ja, nu. Ja, det är min slutgiltiga. Jag såg vem som hade rätt, för det var någon här bredvid som pekade. Så jag kan inte ändra mitt svar nu efter det. Så stå kvar vid 81, även fast jag vet att det är fint av det. Ja. Karlsbogård vann alltså, du såg det. Hej! 93 är rätt svar, ja. Vad var resultat eller vad var... Hammarby Lindesberg, vad blir det då? 53-40. Och er nya assisterande förbundskapten och Mikael Apelgren var med i Hammarbys gäng. Hur många mål gjorde han? Den matchen då, eller? Därför det blev så mycket mål. Vad sa du? Var han som trea den matchen då, eller? Det där, jag kommer inte ihåg exakt vilken position han var på, men det var ett bedrövligt försvarsspel. Staffan Olsson var inte nöjd, men väldigt tacksam för det offensiva spelet. Då Tobias Karlsson hade precis dragit i Kiel. Herman Arevang 10 för Lindesberg, Apergen och Potter Johansson 10 för Hammarby i den där matchen. Och Lindesberg hade också rekordet tidigare mot Sävehof, tror jag det var, för några år innan. Så att Lindesberg tunga där. Men ja, den matchen får du ta med Apergen. Han har varit magsjuk, sägs det också. Timmarna innan han och Lukas Karlsson. Men fick ändå rätt så många mål. Ja, det fick ni lite lektion i närmast vinner. Jonathan Karlsbogård vinnare där. Innan vi säger tack och hej så ska vi ta en sista fråga för tittarna här. Hoppas vi hinner med den. Vem i laget, det är Fanny som undrar. Vem i laget vill ni inte se en skräckfilm med? Mig tror jag, för jag går bara ifrån. För jag kollar aldrig skräckfilm. Läskigt. Jag skulle nog säga typ DP, för han skulle kunna sitta och så här skrämmas mitt under filmen och vara lite så lurig och skämta mycket. Och vara lite så. Så då skulle jag nog säga, jag gillar inte heller thrillers och skräckfilmer jättemycket, så det hade inte hjälpt om han också skulle busa liksom. Han gillar att busa DP. Så då säger jag DP. Vem skulle passa, skulle han passa då i en, att vara en spela en riktig skräckis, var skådis i en skräckfilm, skulle han passa där också då eller? Nej, han är för snäll för det tycker jag. Ja. Han är som liksom som skådis, han är för eller för mig han är inte så läskig som person så. Men ja. Ja, vi tar den sista frågan så är det tack och hej. Louise Svarven, undrar vem det kan vara. Släkt med någon Svarven ja, i gänget här. Ja, gillar ni Bayern? Lukas, stämmer att du håller på AIK? Jag gillar, det är klart jag gillar Bayern. Jag har spelat i Bayern. Så jag gillar Bayern. Men när jag var ung hejade jag på AIK. Men nu har väl mitt intresse svalnat för Stockholms idrott. Eller liksom den konkurrensen så har svalnat lite. Så jag är väldigt neutral för tillfället. Så Svarven håller på att försöka värva med. Jonathan, ditt gäng? Nej, jag... har egentligen inget gäng och när man är i Stockholm så har man väl inget annat val än att ta rygg på Svarven. Så ja, jag följer honom. Underbart. Det kan ni kanske göra rätt i. Tele 2 är ju en bra Bayernplats som inte annat, Lukas. Grabbar, kör hårt ikväll. Tack för att du var med i morgonkaffet. Och lycka till får man den att säga. Skål på det. Skål. Skål. Rent i jobbet så tar man risken hela tiden. Jag hade nog rätt att åka luftballong. Jag är väldigt glad att åka skidor så jag hade gärna åkt lite, gärna off-pist. Man kan inte göra det som handbollsspelare för det är för stor risk.